En sista fråga. Om vi förflyttar oss 100 år framåt i tiden, hur vill du att din konst ska leva vidare? Ja. Det var i ett amerikanskt konstmagasin så publicerade man en artikel som jag tyckte var lite rolig. Där stod det, vilka utav de nutida glaskonstnärerna, märk, glaskonstnärerna, kommer att vara ihågkomna om 50 år. Och då hamnar jag på tredje plats. bakom Dale Ciholi och Lino Tiaglipet och så. Hur? Ja, men jag vet inte. Jag hoppas förstås att de ska ha en kvalitet så att de finns kvar som spännande objekt inom konst eller konsthantverkshistorien. Fantastiskt. Tack så jättemycket, Bertil. Tack.